Sofia, hur ska en bra, exemplarisk mamma vara? Sitt! Ja! Ja, hon ska vara snäll och god. Ja. Sitta! Mm. Och sen så ska hon liksom... det är viktigt det här att man ger mycket kärlek. Mm. Men peta inte! Det är viktigt att man ger kärlek och att man är uppfostrar sina barn. Men kan du sluta? Ja. Mm. Jo, men man ska ge kärlek och... Men sitt inte! Kissa! Kissa inte på bordet! Herregud, jag får skämmas för dig! Hur skulle du reagera om din husläkare var piercad till exempel? Jag tror att om min läkare var piercad, mm, då skulle jag känna ändå på något vis att han var lite oseriös. Varför man är oseriös när man är piercad då? Jag tycker ändå att det signalerar att det Varför är man oseriös när man är piercad? Nej, men just som läkare tycker jag att man ändå måste tänka på att man ska tilltala alla patienter. För att om det kommer en pensionär så kanske det blir... Ja, jag vet inte. Jag håller bara med mig. Ja. Om man nu skulle ha straff för dem som inte följer dresskoden, vad skulle det vara för straff då? Man drar in läkaren, lägger inte på en sån... Så, rakt av bara. Ja. Men du, är man som patient benägen att vara mer kritisk än när man är i normalt tillstånd, så att säga? Ja, och sen om man gör det in på lasaren. Lasin är det för glaukar. Va? Jo, det är garigt. Och vad är jag då? Är ni nya stuens kojl? Ja. Han var kulsvart. Han var helt mörksvart. Det var så jävla... Och gissade jag var mycket. Han gav då. Ja. Hur önskar du att läkarna var klädda på sjukhus idag? Jag skulle få önska att de läkare skulle vara förklädda i vita kläder. Förklädda i vita kläder? Men de är ju inte förklädda i vita kläder. Förklädd är en dansk. Med choklad. Nej. Är de för spilla choklad? Men du, varför ska de spilla choklad på sin... Eller choklad på sin... De spiser choklad, vin och bröd med choklad i pauserna. Ja. Och då må man förbyta kläder. De har pauser på danske sjukhus. Ja, de har det. Det är det här. Men om vi är lite tydliga bara, var aningen tydliga. Vad skulle det vara för straff på de som inte följer dresskoden? Ja, hur länge har du känt så att du måste fråga om det här? Men alltså, jag vill bara veta det. Om man inte följer dresskoden så måste man ha... Jag är ledsen, men jag har bara 3 minuter per patient. Och jag skulle vilja att du klär på dig igen. Det här är mina kläder, Babbel. Ja.